Då ska vi jobba med vinklar den här veckan och kapitlet är 5-5. Och det är så här att vridning mäts i grader. Om vi tänker oss en klocka. Om minutvisaren snurrar ett helt varv på klockan så har visaren vridit sig 360 grader. Och det skriver vi på det här sättet. 360 och så en liten gradmarkering där uppe. 360 grader. Och eftersom en vridning är ett helt varv runt klockan motsvarar 360 så motsvarar ett halvt varv 180 grader. Och ett fjärdedels varv 90 grader. Så här, ett helt varv 360. Ett kvarts varv 90 grader. Först åt ena hållet och sen rakt uppåt. Och ett halvt varv 180 grader. En vridning skulle också kunna vara större än 360 grader. Till exempel om en skateboardåkare snurrar två varv. Och då blir ju vridningen 2 gånger 360, så 720 grader. Det finns lite olika slags vinklar. Vinkeln markeras med en vinkelbåge här. Och det betyder att det är det här som betyder att man ska mäta vinkeln. Här, vinkeln. Här visar vi en spetsvinkel. Och den är mindre än 90 grader. Ni kommer ihåg 90 grader är en kvart på en klocka. En kvart på en klocka. Så. Och först åt ena hållet och sen spikrakt uppåt. Den här är ju mindre än 90 grader så skulle det vara rakt upp där. Men den här är mindre. Och då brukar man säga att vinkeln är spetsig. Det kan man nästan se på vinkeln också att den är spetsig. Motsatsen är en trubbig vinkel. Den är ju större än en 90 graders vinkel. Större än en kvart på en klocka. Skulle det vara en 90 graders vinkel så skulle den gå rakt upp där. Men den här har vridit sig lite till så den är större. Och då är den trubbig. På en 90 graders vinkel så sitter det något som heter en hake. Det är det som visar att vinkeln är 90 grader. Det ser ut så här som en kvadrat ungefär. Men på alla andra vinklar så sitter det en båge. När man mäter vinklar så använder man något som heter en gradskiva. Och då är det viktigt att man lägger gradskivans mittmarkering på vinkelspetsen. Det är alltså viktigt att man lägger hålet på gradskivan precis i spetsen här. Och sen ska nollans markering vara på ett av vinkelbenen, antingen här eller här. Vi kommer att titta lite mer på det längre fram. Och så tittar man bara hur stor är skillnaden mellan den och den linjen. Så här ser en gradskiva ut. De kan också vara formen av en hel cirkel runt så här 360 grader. Det man kan göra lite när man ska mäta vinklar är att man först funderar på om det är en spetsig eller trubbig vinkel. Är det en spetsig vinkel så vet man att då ska det alltid vara mindre än 90 grader. Så får man ett svar då som är mer än 90 grader, då vet man att det är fel. Och en trubbig vinkel är ju alltid större än 90 grader. Så får man ett svar på den här vinkeln som skulle vara mindre än 90 grader så kan man förstå att det är fel. Nu ska vi kolla lite mer hur ni har tänker om de här. Vilka av vinklarna är rätt? Alltså raka vinklar, räta vinklar. Och det kommer ni kanske ihåg. Man kunde se det på ett speciellt tecken som sitter på figurerna. Fundera någon sekund här. Så ska vi gå igenom svaret på det sen.
Jo, E och C. Och det var ju de här små hakarna som sitter här. En liten kvadrat kan man säga sitter där. Och 90 graders vinkel åt ena hållet och sen rakt upp. Ungefär som en kvart på en klocka. 90 grader alltså. En rät vinkel. Nu ska du fundera på vilka som är spetsiga av de här. Två stycken som är spetsiga. A naturligtvis. Och F. Och vi tittar på A här. Så ser man ju att den är spetsig. Kan man ju kanske se direkt. Men en spetsig vinkel är alltid mindre än 90 grader. Och tittar vi då 90 grader. Det var som en kvart på en klocka. Åt ena hållet och så rakt upp. Då ser vi att det är mer än vinkeln på bilden här. Alltså är det en spetsig vinkel. Och samma med den här. Hade det varit en rät vinkel så hade den ena linjen gått rakt upp här. Här ser vi att den är mindre. Och då finns det två trubbiga vinklar kvar. Den där och den där. B och D. Nu ska du börja jobba med kapitlet. Det finns två arbetsblad och sen finns det ju uppgifter i boken att göra. Så lycka till nu!